damer och herrar. Nu är det sommar, nu är det sol. Det är det inte, det är inte ens vår. Men solen skiner. Och här, mina damer och herrar, ligger en massa pinna, brädor, lite reglar och en del råspont. Så husbilen har fått flytta ut tillfälligt. Och det här ska vi flytta hit bak. Och så ska de upp på den här skilsågen. Där. Och så ska de sågas upp. Och så ska de hit in. Bara tända lyset där. Ja, det blir det inte mycket bättre av. Jag går in här kanske. Nåväl. Jag har tömt ut här. För här ska jag sätta in de här IBC-tankarna. Nej. Det ska jag inte. Därför att jag har ombestämt mig igen. Eller igen. Jag frågade ju er vad ni tyckte och jag fick så många bra förslag. Så nu har jag gjort en kombo av alla de förslagen. Så det kommer att bli det att här till vänster så kommer det vara en hylla som går ut en meter. På bakväggen kommer det vara en hylla som går ut en meter. Och där på högra sidan kommer det vara en vägg som går ut en meter. Det betyder att jag får ett U här i mitten. Jag backar lite, ska ni se. Så där ser det ut. Det är 3 meter och 60 på bredden. Och sen är det 2 meter och... Vad var det nu? 12 tror jag det var. På djupet. Och tanken är då att runt den där pelaren som står i mitten... Så ska jag kunna gå in där på båda sidorna. Den står egentligen i väg. Men jag pallar inte flytta den. Där ska jag kunna gå in på den. Eller där den är. Och sen där inne så har jag hyllor hela vägen runt som ett U. De ska vara 1 meter djupa de där hyllorna. Och det ska vara 2-3 stycken. För det jag hade tänkt mig i IBC-tankarna. Det var ju att de skulle stå på golvet där nere. Sen skulle jag kapa av fronten på dem. Och kapa av toppen på dem. Så jag kunde lägga in grejer i dem. Det var många som trodde jag ville stoppa ner det genom hålet där uppe. Det var inte alls tanken. Utan det var tanken att kapa av fronten på dem. Men det jag har insett är att det blir ganska statisk. Om jag kan se... Jag får ju in 3 stycken här nästan. Om jag sätter in 3 stycken där så är jag liksom begränsad till att... Alltså man kan ju inte blanda hur som helst i en sån tank. Utan då måste man sätta upp någon mellanväg som man säger att... Okej, till höger har jag Brix och Straton och till vänster har jag Honda. Eller hur det nu är. Så att, jag tyckte det blev för statiskt. Så jag tänkte jag gör några hyllor. Och det var också jättemånga som har föreslagit det. Och tack för alla förslag som har kommit in. Jag tar gärna emot... Det är alltid kul att höra vad ni tycker av... Ofta har ni ju bättre idéer än vad jag själv har. Nå, i alla fall. Så att jag tänker sätta upp ett regelverk här. Och där. Och där. Och det blir för jobbigt att filma det här. Så att jag gör helt enkelt så att jag sätter upp en bit. Och så filmar vi lite till. Och så får ni se det. Och sen så sätter jag upp en bit till. Och så får ni se det. Och så får vi... Kanske bara bygga hyllor på den sidan och på den sidan och så väntar vi där. Eller? Jag vet inte, vi får se när vi landar. Men det här kommer jag kunna anpassa ända in i minsta detalj. Så att har jag något special, vilket jag ju har bland annat de här plastlådorna som står här inne. De är ju Ikeas lådor. Man ser där nere så står jag med när man kan se det. Det står en hel och så står det 2 halva uppe på. Och så 2 halva och så 2 halva. Och där skulle jag vilja att jag bygger några fack där en sån får plats som man kan dra ut en åt gången. Ungefär så som jag gjorde inne i garaget i hallen där.
Så någonting dit då, tänkte jag mig. Snart ska de där fönstren sättas på plats. I det nya huset som inte har påbörjats ännu, men som snart blir det. Den motorn där uppe ska bli en go-kart. No. Jag sätter upp lite regler och lite grejs och sen så återkommer jag. Vi ses om en stund. Nu har jag kommit en liten bit på vägen. Och det jag har gjort, jag vet inte hur bra det ser. Oh, det måste väl synas. Jag har satt upp en meter in. Eller rättare sagt 90 centimeter. Och det är bara för att det ska passa med råspont som jag tänker lägga som skiva. Eller vad heter det? Hyllplan. Här borta tänker jag gå ut en halv meter kanske. Jag är inte riktigt klok på hur jag ska göra, för att det med att göra ett U som jag pratade om innan, det har jag lagt ner. Så jag tänker mig att den här öppningen backar lite så kan ni se det utifrån. Den öppningen till höger, där. Den tänker jag låta vara dörr. Det är rätt många som har skrivit att du kan göra en presenningdörr. Tack för de tipsen, den tar vi. Och den där funderar jag på att bara slå igen. Jag har köpt alldeles för mycket råspån för jag trodde jag skulle göra ett U. Så det kan räcka till att slå igen det där hålet. Och så kan det komma in luft här till höger. Och så om jag inte gör det tät där borta. Alltså det ska ju vara någon gavelvägg av något slag. Men om jag inte gör den tät så kan ju luften cirkulera härifrån. Och så bort dit. För den riktningen här, det är sydväst. Så att, ja, alltså det är inte mot sydväst, det är från sydväster. Och det är ju där det alltid blåser. Jag klurar lite grann på hur jag ska göra här borta. Men uppenbart är att jag ska ut någon, alltså jag vill ju inte blockera för den, om jag bygger ut en meter där. Jag vet inte riktigt hur ska jag. Jag klurar på något och så får ni återkomma helt enkelt. Och se vad jag har klurat ut. Det här är kul. Det här är så galet roligt. Alltså jag älskar att bygga sådana här fuskbygge. Man kan få bygga som man vill. Jag ska ju ner en tvärgående. Eller inte tvärgående. Som går inåt för att hålla för råspont. Den klarar inte den där längden utan att bågna. Att det bågnar så här på bilden, det svajar lite. Det gör det ju naturligtvis inte i verkligheten. Det är på grund av att GoPro, den har den där förmågan att filma på det sättet. Så man får liksom ta den där wide. Resultatet av att man kör widescreen eller vad heter det? Vidvinkel. Det är att det bågnar lite, men det får nästan vara så. Det blir fint väder idag. En liten uppdatering. Nu har jag fått dit skelettet. Alltså, slå på lamporna. Så blir det. Och jag har så smått börjat lägga dit råspont där nere. Och passat in det där runt stagen eller reglarna. Och likadant här uppe. Så det betyder att de två hyllorna kommer att bli 95 och de kommer att bli 90. Och sen så ska jag klä den där bakväggen som sagt med någonting. Det är rätt roligt för att jag köpte en massa råspond och kommer få en del över. Jag har sån tur också att när jag kapar den 3,20 där borta så är det en meter kvar då eftersom de är 4,20. Och det är precis vad som behövs här. Så varje bit som klipps eller kortas av där kommer att hamna där.
snacka om att det i princip inte går något till spillo. Men jag kommer få en del över. Men det gör ingenting, för jag ska snart bygga. Så jag har gott om behov för råspond. Jag tycker det blir rätt så bra. Så den lampan som sitter där. Ska jag dra ner en kabel från den. Och så ska jag sätta en lampa här. Och så ska det sitta en lampa där borta. Så att man ser vad man har här inne. Och det är stor tur detta, mina damer och herrar. För jag har precis varit och handlat en ny grej till kanalen. Och det är en grej som kommer att ta tid att renovera. Och den kommer att ta mycket plats. Så att det här är helt perfektement. Så här kommer att finnas en hel sån sjok. Bara för den grejen. Smutt. Men nu lägger jag på råspont på det där. Och sen så återkommer jag när jag är klar med det. Kanske när vi ska börja lägga på här. För att här kommer ju råsponten gå åt det hållet. Men här kommer den att gå åt andra hållet. Och det betyder att man måste ha in en tvärgående där. För att styr, det är för långt. Här kommer stå tunga grejer. Så jag hoppas det räcker med att ha en där. Det blir ju då. Här är 90, så blir 45. På insidan där. Så, men det borde räcka. Annars får jag sätta dit något i efterhand. En sak som stör mig lite kan visa. Sen den inre regeln där. Den är 100% rak. Det var den också en gång i tiden. Men det är den inte längre. Sen den är liksom smalare där nere. Gapet. Motsvarande där uppe. Jag vet inte vad som har hänt. Men det där står ju inte ut med. Så att jag får hitta någonting så jag kan dra ut. Takstolen. Nej, det är ingen takstol utan den. Pelaren, eller vad vi ska kalla den, för den yttersta. Men det kan inte vara något stort problem. Den är ju inte fastsatt i något. Det här var ju bara ett provisoriskt bygge från början. Det var sånt där som bara skulle kunna riva ner. Men nu så är det ju mycket mer än så. Bland annat så har jag ju där inne. Så har jag min slipmaskin. Eller polermaskin. Och min tvättbalja. Så att det har ju blivit kammare för lite allmöjligt. Men snart är jag ordning, mina damer och herrar. Det ser jag mycket fram emot. Nå, jag jobbar på det lite tag till så får ni se. Så. Nu är hyllplanen monterade. Det enda som irriterar mig lite, det var att jag glömde sätta en sån där tvärgående där borta. Så nu får jag ner och krypa. Det är en massa skruvar som ska sättas på plats. Men innan jag gör det. Så vill jag göra en sån här kant. Därför att. Jag har ju bara kapat en råspont. Den här. Om man har skil. Batterier. Och vill ha en slipmaskin. Så heter den 3750. Alltså jag använder den hela tiden. Den är grymt bra. Det är alltså en slipmaskin. Det glömde jag kanske. Med 125 papper. Jag hade önskat att de hade en med 150 papper också. Den här använder jag stupalöst. För sådana här små uppgifter. Där man ska slipa en kant eller något sånt. Alltså den är så grym. Så jag tänker slipa av kanterna här nu. Och sätta en tvärgående regel där. Sen kommer jag spruta olja på allt det här. Och så får det torka. Alltså inte vilken olja som helst utan sån där. Ja, det vet jag inte vad det heter. Trallolja eller något sånt. Bara någonting som kan göra att det inte möglar. Och så skriver vi upp en vägg där borta. Men det är jag inte riktigt säker på hur vi ska göra. Här ska ju också vara någonting. Jag tänker där sätter jag bara råspont hela vägen ner. Men här. Här ska jag också
Jag har ju bara låtit dem sticka ut här. När jag har satt dit det. Så att det ska ju kapas jäms med den här. Och så ska väggen sitta. Hojsan. Så ska väggen sitta här. Jäms med den och så upp här. Så att det blir nog bra med det. Min tanke är ju att baksidan av väggen, alltså det som vetter hitåt, ska kunna användas som uppslag för mina trädgårdsverktyg. Alltså ett ställe där jag kan hänga trädgårdsverktyg under vintertid. Men de där, de står fett i vägen. Kolla där. Ligger två stycken Brix & Stratton kroppar i toppskick. Extra motor till min Lepton Morini. Ja, den har vi ju sett. Den motorn som är där borta till höger. Den, det är den vi hade på båten. Den står också här i väntan på ett bra projekt. Nå, nu höll jag på att komma av spåret här. Nu slipar jag klart kanterna här. Sprutar på lite olja med en färgspruta. Och sen ger jag mig på bakväggen där. Nu mina damer och herrar. Så är det här stöket här snart ett minneblott. För nu börjar det ta sig. Titta. Jag har fått upp en avslutande vägg. Så nu har jag lämnat det öppet där nere för att vinden ska kunna fara in under. Jag har fått upp hyllorna. Jag har oljat in dem. Jag har satt på gavel där nere. Och där uppe. Men här tog råsponten slut. Så det fattas en pinne där. Och här uppe finns det ingen alls. Och de ska inte vara högre än sådär typ tre pinnar. Det är bara för att den ska drota ut över kanten. Här uppe har jag satt en liten list. Som jag drar, det var bara en regel som jag drar in i klyven. Och klöv ner. Det blev rätt snyggt. Så en liten detalj bara för att runda av den här fula råsponten mot struntsamma. Det var bara en detalj. Det som återstår nu, det är att där uppifrån dra en kabel ner och sätta en lampa här nere. Och möjligen även en lampa här borta. Och där uppe. Det vet jag inte. Det är inte så viktigt egentligen. Det är mer... Det beror lite på vad jag ska ha här inne. Men gosse! Och det ska bli skönt att få in all skräp här inne. Är det inte skräp? För jag har inget skräp. Någon som skrev att jag var en lumpsamlare. Vad fan? Det tyckte frun för övrigt var kul, kan jag tillägga. Så att... Nu blir det inget mer här. Just nu. För jag har slut på råspont. Så det var det hela. Tre hyllor. Eller två hyllor. Och ett golv. Perfekt. Jag lovar att återkomma här när jag har fått stuvat in allting här. Så det blir ordning och reda. Men det blir i ett kommande avsnitt. För övrigt det som ligger här. Det ska bli dörren. Dörren. Ska hänga där. Och här. De två som står där. Glömde jag säga. Det här fantastiska elfa-systemet som jag är så förtjust i. Ska sitta här. Så ska jag ha små hyllor här. Som inte bygger ut kanske mer än 20-30 någonting. På de hyllorna ska jag ha sånt där som jag behöver ofta. Och som jag kan plocka. Bara genom att sticka in handen där och plocka det där. Här får jag också plats lite hängande grejer i och med det går ända till golvet. Då. Jag tycker det här blev svinbra. Tack för alla input som ni har kommit med.
Som sagt, jag lyssnar på era tankar och idéer och så där vidare. Det är inte alltid jag följer det. Men i det här fallet har jag lyssnat mycket till det. Och ja, jag är nöjd med resultatet. Har du tips, tankar, idéer, förslag, insikter, åsikter, avsikter, så hojta till. För nu är det slut för idag. Det är att få tacka för mig. Tjena vippen.